som var där fest, det fest ganska färsk i början på allsången, eller hur? Ja! Kentucky! Nästa allsång här, det är någonting som jag skulle vilja pusha lite extra för. Det är kroppsljud jag vill att ni utsöndrar, eller utstöter. Och det är inte valfritt inte, utan jag säger vilka kroppsljud som gäller och så kör ni efter det sen, okej? Okay? Ja! Ja! Visst var det skönt? Real good.